Hej bloggen. Att blogga från min telefon är lite annorlunda. Det blir annorlunda ljud, annorlunda bilder och annorlunda. Ja, i stort sett allt blir annorlunda. Men jag hittade faktiskt rätt så roliga appar på telefonen som man kan göra olika videos med. Så istället för att babbla så har jag filmat mina barn och min systerson och sånt. Så man ska inte klaga på kameran i alla fall. Just nu så var min iPad ledig. Min dotter brukar ha den i vanliga fall. Hon är på dagis. Så det är därför jag bloggar från den här. Som ni vet så har jag varit hos min mormor. Och solat. Jag är rätt varm nu så jag ska in i duschen. Och jag älskar ju när det är varmt och jag vill bli brun snabbt. Och för att bli brun snabbt så är jag ju korkad. Men det hjälper. Jag tar faktiskt... man kan ta matolja eller vilken sorts olja som helst. Och så bara smörjer in mig hela där och sen så lägger jag mig i solen så steker man. Och jag blir jättebrun på det. Så efter typ... Man har solat 3 gånger så är man mer brun som man har solat hela sommaren ungefär. Vilket inte syns här. För här ser jag rätt vit ut. Men jag tänkte bara säga att jag hoppas ni har det bra där ute och att ni mår jättebra. Och det är jättekul att så många har skrivit på Kick. Att ni tycker om oss och frågar om råd och ja, allt möjligt. Det är jätteroligt. Som sagt, nu ska jag i badet och sen så ska jag städa. Och sen ska jag hämta mina barn på dagis. Men ni får ha det så jättebra. Och så ses vi senare. Hej då.